Min farfar var missionär. Under 60-talet så bodde han i länder som Zimbabwe och Indien tillsammans med hela sin familj. I Indien där är de flesta kvinnorna klädda i saris. Och det är som en form av klänning som man bildar genom att man tar ett långt tygstycke och virar det runt sig själv. Så, en dag skulle min farmor åka buss. Hon skulle åka nerifrån slätten och upp till berget Kodaikanal. Där uppe på berget då så gick min pappa och hans tre systrar i den svenska skolan. Och min farmor hon var klädd i en mörkblå sari och hon svettades jättemycket i hettan och trängseln som var vid busstationen. Överallt var det människor. Det var resenärer som hon själv, det var tiggare och försäljare. Hon längtade upp till svalkan uppe på berget. Uppe vid tanternas tårar som är ett vattenfall som kallas så utav barnen på internatskolan. Eftersom lärarna på skolan grät floder när barnen åkte hem på sommarloven till sina familjer. Min farmor klev på bussen och busschauffören log mot henne, van att se henne. Och han saknade två tänder. So far so good. Men sen på bussen så står min farmor där med sin mörkblå sari och plötsligt så lossnar tygstycket. Och farmor står där nästan helt naken. Som den prydda svensk hon är så rodnar hon och tycker att det här är det mest pinsamma någonsin. För tänk om det här hade hänt i Sverige. Hur hade vi reagerat? Antagligen hade vi tittat bort och tänkt shit, oj. Oh shit, vad pinsamt. Oh, okej, titta bort nu. Gör det inte värre än vad det redan är. Och för guds skull, skratta inte. Okej. Shit, vad pinsamt. Vilken tur att det där inte var jag. Okej, det här måste jag verkligen komma ihåg och berätta för mina vänner. Eller hur? Okej, en ny fråga. Tror ni att människorna i Indien reagerade likadant? Det gjorde de inte heller. Där var det inga hemlighetsmakerier eller viskningar, utan där började alla samtidigt skratta, högt och ljudligt. Därefter så tog kvinnorna och började skrika pin, pin, pin. Eller nål på svenska som det blir. Så började de gräva i fickor och väskor efter lådor med säkerhetsnålar för att fästa saren med igen. Därefter hjälptes alla kvinnorna åt att ta på farmor saren igen. Och så var det inte mer med det. Människan är ett flockdjur. Vi behöver varandra, dels för bekräftelse av oss själva, men också för vår utveckling. Vi sociala varelser och umgänge är ett av våra främsta behov. Därför är vi fruktansvärt rädda för att göra något som skiljer oss från våra flockar och grupper. Tänk att hamna utanför gemenskapen. Det finns en anledning till varför vi kallas för Mellanmjölksverige och landet lagom. I Sverige är vi extremt noga med hur andra ser på oss. Och att göra någonting som sticker ut, är lite annorlunda eller konstigt, det är helt förbjudet i våra ögon. Det är helt uteslutet. Till exempel, titta på era skor. Titta sedan på er grannes skor och på den personens granne. Märker ni att till och med en så banal sak som i frågan vinterskor tillåter vi inte oss själva att skilja oss särskilt mycket? Eller annars, föreställ er att ni är på en fest och det serveras tårta. När alla tagit finns det en bit kvar. Och du är ju sugen på den, så vad gör du? Självklart, du går fram och du tar halva biten. Under fortsättningen utav festen så kommer andra också tänka precis samma sak. Den där ser ju god ut. Så, de går fram och tar halva. Och halva av den, och halva av den, halva, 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 halva. Tills det bara är en liten smula kvar. Och inte ens då vågar någon äta upp den. Själv kommer jag från den lilla staden Alingsås. Det finns en Facebookgrupp som jag tycker faktiskt sammanfattar hela staden så otroligt bra. Den kallas Välkommen till Alingsås. Det du inte vet om dig själv vet alla andra. Ja, det är spot on. Så jag tror att det ligger till så här. Ju mindre staden är, desto viktigare är det att hålla sig i skinnet och inte sticka ut.
man har ju färre att jämföra sig med, så ramarna man kan röra sig inom blir mycket mindre. Jag har en god vän som när vi är tillsammans är jätterolig. Hon är jättetrevlig och hon kan verkligen vara sig själv. Men så fort vi kommer ut på stan eller så, det är lite folk i närheten, då stänger hon sig som en mussla. Och om hon tycker att jag gör någonting som är lite för konstigt, liksom jag kanske liksom skrattar lite för högt eller jag kanske sjunger med en låt som spelas i högtalarna, då kan hon gå ifrån mig och låtsas att hon inte känner mig. Min skolavslutning förra året, det var ett enda hav utav pastellfärger. Där 3/4 utav alla skolans tjejer hade på sig likadana klänningar i lite olika nyanser. Eller mitt i en diskussion så kan folk byta åsikter. För tänk om de skulle vara ensamma med åsikten. Det klarar man ju inte av. Man kan ju inte vara ensam med sin åsikt. För att citera Mark Twain. 20 years from now, you will be more disappointed by the things you didn't do than by the ones you actually did do. So throw the bowline, sail away from the safe harbor and catch the wind in your sails. Explore, dream, discover. Så våga. Våga vara annorlunda. Våga vara du. Dina vänner kommer inte lämna dig och du kommer varken bli ful eller punk. Så, ja. Så tack för mig.